Det ligger liksom i DNA och i en personlighet. Och jag tror att tycker man att det är kul att driva bolag, då är det nog svårt att låta bli. Det började ju med vår koppling, produkten som vi haft i sortimentet sedan vi startade. Och det är en snabb koppling för rörledningar. Idag är det ju telekom som är vår stora del av omsättningen. Och det hänger faktiskt ihop för att det var en stor kund till oss som kom och frågade och sa att kan inte sätta botten och lock på den här? Den här är ju så bra. Och då gjorde vi det. Och nu är det vår skarvbox som är den stora delen av omsättningen. Tykoflex är ett familjeföretag i andra generationen. Pappa började jobba redan 1964, så att han har ju varit i bolaget väldigt länge. I slutet på 70-talet blev jag försäljningschef. Då minns jag att vi var med i Svenska arbetsgivarföreningen och Svenskt Näringsliv numera då. Man känner inte igen honom med skägg och hår. Jag blev ensam delägare vid mitten på 90-talet, men från 2015 då är alla barnen med som delägare, och det är jag både glad och stolt över. Och du ska nästan fråga dem hur mycket jag lägger mig i och allt möjligt. Det kan vara sånt, men nej, det är jättespännande. Jag är varken tekniker eller ekonom. Min tanke när jag var yngre var att jobba med turism och destinationsutveckling. Det tyckte jag var jättespännande, det är där jag utbildade mig. Då hade jag inte alls en plan på att hamna i familjeföretaget. Men med åren så växte ju också engagemanget, och när vi väl började prata ihop oss som syskon om vi skulle kliva in och göra den här generationsväxlingen, då var det valet självklart. Det är fantastiskt att få bygga vidare på någonting som pappa har byggt upp och att få fortsätta skapa i samma anda. Och som relativt litet bolag så har man inte resurser att klara av alla frågor, och då har det varit jätteskönt att kunna ta hjälp av till exempel teknikföretagen i arbetsrättsliga frågor eller när det gäller hjälp med att gå igenom avtal eller den typen av frågor. Vi finns ju här i Tyresö, och för oss så är det viktigt att ha stöd från Svenskt Näringsliv i frågor som rör allt ifrån det lokala, hur vi kan skapa ett bra företagsklimat i kommunen, hela vägen upp på EU-nivå, där vi också behöver stöd och hjälp för att vi ska kunna expandera ut globalt. Så att vi behöver ha stöd i hela den processen, och det upplever vi att vi får genom Svenskt Näringsliv. Någonting som jag tycker är fantastiskt är ju att vi tar in råmaterial och utgår färdiga produkter. Så att vi har ju hela kedjan från ax till limpa med utveckling av våra egna produkter och produktion in-house och allting här på plats. Att vara företagare idag i Sverige, det innebär ju en hel del när det gäller lagar, förordningar, krav, rekommendationer på alla nivåer. Vi pratar ju ofta kring hur det har förändrats från din tid, och du kan ju ha svårt att förstå hur det är i dagens läge. Jag måste säga, i vissa sammanhang så man nästan baxnar över allt som hittas på, om jag får uttrycka det så. Det kräver mycket resurser av oss att leva upp till alla de här kraven, även om det är mycket som är väldigt bra. Men där känns det ju som att det är ett stort stöd för oss att Svenskt Näringsliv hjälper oss och driva frågorna om att skapa ett bra företagsklimat. Att det också ska kunna vara attraktivt att vara företagare i Sverige. Man måste måna om att det finns en vinning att driva företag. För det är otroligt viktigt att vi behåller den kraften som finns i alla entreprenörer där ute. Det är det som skapar de här fantastiska lösningarna och uppfinningarna som vi behöver för att samhället ska fortsätta utvecklas.